Reloop RMX 60 är en av de bästa DJ-mixer som Reloop någonsin har tillverkat. Med en väldigt avancerad effektsektion. Man kan ställa kill på alla de här. Det finns filterfunktioner på varje kanal. Ordentliga volymmätare. Och hela uppbyggnaden är väldigt bra. En väldigt avancerad effektenhet, som sagt. Där ser man på effekten. Så kan man ställa här.